Vilken är din favoritmat och vad tycker du om att laga? Undrar signatur Johan. Hej Johan, matlagning är kul. Det är kul att laga maten och det är kul att äta den efteråt också. Jag har inte en rätt som är min favoriträtt. Det finns många olika maträtter jag tycker om. Jag tycker mycket om att grilla. Och jag tycker mycket om att laga kryddstark mat. Tycker om mat med chili på olika sätt. Och sen tycker jag att maträtt är lite säsongsbetonad. Jag äter och lagar olika mater om det, maträtter om det är sommar eller om det är höst. Och nu när hösten börjar komma så köttgrytor och fiskgrytor och soppor kan vara gott. Gärna då med lite hackad chili i.